kommer du köpa en barn som heter Gustav. Då såg hon ett barn som heter Gustav. Hon sa, jag vill ha honom. Gustav, han vill vara barn. Vad gick inte bra, din flicka är inte bra. Gustav, han vill vara barn. Vad gick inte bra, din flicka är inte bra. Sen kom en mamma till affären, köpte en pojke. Och då gick de hem. Han bara, oj vad stort utrymme vi bor i. Då gick de in. Hon sa, jag är drottning. Jag vill vara vanlig. Jag vill vara vanlig. Jag vill vara vanlig, sa han. Jag vill vara vanlig. Jag vill vara vanlig. Jag vill vara vanlig, sa han. Gustav, han vill vara vanlig. Vad gick inte bra, din flicka kan inte vara. Gustav, han vill vara vanlig. Vad gick inte bra, din flicka kan inte vara. Gustav, han springande runt där igen. Här kom en pojke. Här kom en pojke. Han hette Gustav. Så skimrande, han hade och så fladdrade. Han sprang bort till bergen.